Jag var uppe här vid, strax före sju imorse, skulle tillfredsställa lite media på olika sätt. Och då var det inte en annan människa i hela Visby kändes det som. Men nu har ni hittat hit. må ni bra? Är ni tända på Almedalen i fyra dagar? Ja! <här> Jag ska åka hem i eftermiddag. och <här> så ni vet. Men det är fantastiskt kul att vara här. Fantastiskt kul att se så mycket människor här i Almedalen idag. Det finns ju Väldigt mycket som är härligt med den svenska sommaren. Min, min känsla är att många av alla de här som vi bär med oss genom livet, de handlar väldigt mycket om sånt som vi upplever just på sommaren. När vi som barn fick följa med ner till sjön för att för första gången få fiska med det där metspöet som vi hade sparat ihop till under vintern. När vi spelade fotboll med kompisarna alldeles för sent in på den ljusa sommarkvällen. Eller när vi äntligen åkte på den där familjesemestern som vi hade längtat efter och drömt om när vi gavs möjlighet att upptäcka det fantastiska med vårt land. <hör> för egen del så minns jag särskilt stugsemestern i Mellbystrand för sådär 40 år sedan, med mamma, med pappa och med farmor. Farmors gubbe Sven, hans nya Mercedes. Vi minns kanske också när vi trädde våra första smultron på ett strå. Vi har alla de där speciella sommarminnena, tror jag därför att vi hade längtat så länge. Väntat på längtat efter sommaren genom den långa, kalla, mörka vintern. Och så kommer den, den svenska sommaren. Den bästa dagen på hela året. Jag har själv en hel del sommarminnen härifrån Visby även om nästan alla mina besök här på ön har varit jobbrelaterade. Det har inte alltid varit så lätt att vara sverigedemokrat vare sig här i i Almedalen och i Visby eller i övrigt. Vi har gått igenom massor tillsammans. Men vi har aldrig vikt ner oss. Vi har aldrig bett om ursäkt för vilka vi är Vi har aldrig bett om ursäkt för vad vi tror på. Och Jag vill så här inledningsvis rikta ett stort och varmt tack till alla er som är här, som är Sverigevänner Till alla andra... Sverigedemokrater och Sverigevänner runt om i vårt vackra land. Ni som gör vårt parti till vad det är. Ni som gör vårt parti till motorn i det viktiga, helt avgörande reformarbete som just nu sker i Sverige. Ett stort tack, Sverigevänner, för att ni finns och för att ni stöttar vårt parti. Jag bad om mycket vatten. den fulaste flaska jag har sett. Tror jag. Eh, eh, Sverigevänner, Almedalsbesökare. När vi gick till val för två år sedan så hade vi ett mycket, mycket tydligt budskap om väldigt klar målbild. Vår främsta uppgift, vårt primära syfte som parti det är att återupprätta tryggheten och gemenskapen i vårt land Sverige. Bara se på hur vårt land har förändrats. Vad som har blivit av vårt gamla Sverige. Och Se sen vad de gamla partierna år ut och år in har lovat. Och se vad de har ställt till med. Sverigedemokraterna kommer oförtrutet och inträget att driva på för en politik där tryggheten och sammanhållningen står i centrum. Medborgarnas trygghet är vår viktigaste uppgift, vår absolut viktigaste prioritering. Och för detta belönades vi av väljarna. Det var detta löfte om trygghet som gav oss valsegern. Och det, kära vänner, det är ett förtroende som ingen kan stoppa oss från att förvalta på bästa möjliga sätt. Vi får inte... Och vi ska inte misslyckas. Och Det är med den inställningen som jag och alla andra sverigedemokrater runt om i landet går till jobbet med varje dag. För oss är det här existentiellt. Det är vårt kall. Och jag är förbaskat stolt över det som vi har åstadkommit så här långt under den här mandatperioden. Stolt över hur vi har ägt och hur vi har flyttat centrum för debatten. Stolt över vilka reformer som vi har fått igenom i regeringssamarbetet. Missförstå man inte nu, vi är långt ifrån färdiga. Det kommer att krävas mer av ihållighet, ännu mer kraft från vår sida. Att vara nöjd med det som man ser i backspegeln det, det är en sak. Men det kommer att krävas en stadig blick framåt om kursändringen för Sverige också ska bli framgångsrik och varaktig. Det kommer ta tid, men Sverige ska bli ett tryggt och sammanhållet land igen. Och vi har bara börjat, Sverigevänner. Eh. Apropå att ta tid. Det är viktigt att komma ihåg tänker jag, vilket uselt utgångsläge som Sverige hade vid maktskiftet för knappt två år sedan. De Utmaningar som då låg framför oss, och som fortfarande mån ligger framför oss Det var resultatet av naivitet, verklighetsförnekelse en närmast patologisk oförmåga att se saker komma. Och Inte minst så gäller det synen på brott och straff. Vi kommer från ett läge där brottslingars väl och ve systematiskt har prioriterats framför hänsyn till brottsoffer och deras anhöriga. Rehabilitering och återanpassning av brottslingar har satts före laglydiga medborgares trygghet. Vi kommer från ett läge där grovt kriminella gavs en liten klapp på huvudet. Vi kommer från ett läge där flum missriktad omtanke har varit viktigare än konsekvens och ansvar. Det var där vi började för knappt två år sedan. Det var där resan startade mot en helt annan ordning. Mot ett paradigmskifte. Mot ett helt annat, mot ett bättre och tryggare Sverige. Sverige ska inte vara ett land där kallhamrade mördare straffas med saft och bullar. Sverige ska inte vara ett land där en 16-åring bestialiskt skär sönder och dödar en 15-åring och som straff får två års sluten ungdomsvård. Vilket är ett exempel från verkligheten. Ett av många bizarra exempel. från verkligheten. Sverige ska inte vara landet som skyddar mördare medan deras offer och deras anhöriga döms till ett livslångt helvete. Aldrig, Sverige, Aldrig i vårt Sverige ska det vara så. Begrepp, begrepp som sunt förnuft, moral, rättvisa. Vi sverigedemokrater förstår vad dessa ord betyder. Vi vet att ett straff som inte står i rimlig proportion till brottet det är detsamma som att håna, att bespotta offret och dess anhöriga. Vi förstår också att den typen av orättvisa långsiktigt kan få det mest välbyggda rättsväsendet att långsamt och successivt vittra sönder. Förtroendet sjunker, tilliten raseras, människor slutar helt enkelt att tro på statens förmåga att skydda sina egna medborgare. Att upprätthålla legitimitet och respekt för rättsväsendet, respekten för lag och ordning det är därför nu viktigare än någonsin tidigare. Ungdomsrabatter, straffrabatter, mängdrabatter och annat sånt strunt. Det är svagt och det är dåligt. Men att låsa in farliga människor det är däremot väldigt bra. Att slå dövöra till, kritisera behovet av fler fängelseplatser. Det är svagt och det är dåligt. Men att bygga ut kriminalvården Sänka standarden och därmed sänka kostnaderna för fångar, det är någonting bra. Att låta utlänningar begå brott i vårt land utan kännbara konsekvenser, det är svagt och det är dåligt. Att utvisa utlänningar som begår brott, det är däremot någonting bra. <hör> <hör> Förstår man inte detta? Förstår man inte att Någonting så fundamentalt avgörande för vårt rättssamhälle. Förstår man inte det, då förstår man inte heller innebörden av rättvisa. Vi Sverigevänner förstår innebörden av rättvisa. Vi förstår innebörden av trygghet. Och vi slåss. Varje dag slåss vi för att Sverige åter ska bli just rättvist och tryggt. Igen. <laughs> Samtidigt så krävs det mycket mer om vi ska kunna slå sönder den systemhotande brottslighet som har tillåtits växa fram under socialdemokrater såväl som Reinfeldt-moderater. Vi måste hitta lösningar som riktar in sig på dem som är allra värst. De tiotusentals gängkriminella som härjar i vårt land. Dessa nationens fiender som skjuter, spränger, misshandlar som rånar och mördar, som dominerar, som ockuperar, som sprider skräck. Och Inte bara i sin egen gängmiljö. De sätter skräck i hela vår nation. De begränsar människors frihet. För att stoppa dessa empatilösa individer så krävs det skräddarsydda lösningar som riktar in sig på det som kan göra verklig skillnad. Särlagstiftning för gängkriminella. Näringsförbud, indragna bidrag, beslag av egendom om det saknas giltigt inkomstbevis, tillträdesförbud hos näringsidkare och så, vidare och så vidare. Vi, det svenska samhället, staten, myndigheterna, gemensamt. Vi ska jaga deras pengar, vi ska beslagta deras värdesaker, vi ska slå sönder hela deras kriminella ekonomi. Och vi ska dessutom göra allt allt för att antingen sätta dem i fängelse eller när det är möjligt utvisa dem ur Sverige. Handgripligen och på livstid. Jag hävdar att det är ganska enkelt. Den individ som sitter i fängelse eller som är förvisad från Sverige, den individen begår inga nya brott mot laglydiga medborgare i Sverige. Det är en av få saker som vi vet helt säkert. Så är det. Eh. Samtidigt som vi slår hårt mot de här individerna som är i centrum för gäng och klankriminaliteten så måste vi också komma åt dem som möjliggör deras brottslighet. De måste också punktmarkeras, de måste jagas. Barndomsvännen som lånar ut sin sommarstuga så att en kriminell kan gömma sig undan polisen. En flickvän som låter en gängkriminell gömma vapen i hennes källare. En kusin som lånar ut sin identitet för att utföra olagliga ekonomiska transaktioner. Anhöriga till gängkriminella ska sättas under lupp och veta att de har ögonen på sig, veta att de har allt precis allt att förlora på att möjliggöra gängens och klanernas brottslighet. Och lita på mig, Sverigevänner. Vi Sverigedemokrater vi kommer att göra det som inga andra vare sig vågar eller vill. Därför att det är vi som leder och de andra följer. Så är det. Att slå stenhårt mot gängen, mot klanerna och mot deras medlöpare det är helt avgörande. Och Vi skyr inga medel i det kriget. Vi behöver givetvis också komma åt det ständiga tillflödet av nya gängkriminella. Ungdomar, barn. Idag rekryteras morgondagens kallhamrade mördare i svenska skolor. Till och med på mellanstadiet. Skolan som ska vara en trygg plats för kunskap För lärande. En plats där barn ska växa, utvecklas och så småningom bli fungerande vuxna som bär upp samhället. Och istället så innebär skolgången idag för alldeles för många kanske den första kontakten med narkotika och narkotikahandel, med våld och hot Till och med med... Illegala skjutvapen. Och är det inte lite märkligt ändå? Alltså, samma gamla partier som kritiserar oss ...oss sverigedemokrater för att aldrig tala om förebyggande åtgärder. Det är samma gamla partier som har raserat all form av disciplin och ordning i den svenska skolan. Det finns ingen logik i det. Eller så gör det det. Det kanske är ganska logiskt trots allt. Därför att samma gamla partier som inte ser eller har sett den röda tråden i en destruktiv samhällsutveckling i stort, de ser inte heller någon röd tråd när det gäller förfallet i skolan. Trots att de själva, år efter år, har stått upp för massinvandring, kravlöshet allmän slapphet så tycks de nu inte förstå hur det kunde bli så här illa i Sverige. Låt oss upplysa alla dessa självupptagna socialdemokrater miljöpartister och andra vi-såg-det-inte-komma-politiker att läget är riktigt illa. Läget är riktigt, riktigt illa. Och det är ert fel. Färska data visar att svensk skola är sämst. sämst i Europa när det gäller disciplin i klassrummen. Vi ligger alltså inte i mitten eller i de nedre regionerna. Vi är sämst på det också. Och det är ett land som samtidigt är bäst, eller bland de bästa på att ta ut skatter från barnens föräldrar. Och då är det ju någonting som inte stämmer här. Medan detta kaos pågår i klassrummen, vad handlar då skoldebatten om? Och den handlar nästan nästan uteslutande om vem som äger skolorna. Och Så har det låtit i 30 år. Sossarna har lyckats dölja sina egna groteska övergrepp på svensk skola på Sveriges barn och ungdom, genom att flytta fokus och komma undan med det. Och Dessutom, trots att man ända sedan friskolereformen på 90-talet har haft alla möjligheter i regeringsställning att förändra det här systemet. Men man har lämnat det i princip orört. Och det vittnar om ännu ett exempel på sossarnas monumentala hyckleri. Här har vi ett ansvar. Ett ansvar att avslöja och skingra dessa dimridåer. Ett ansvar att flytta också skoldebatten till att handla om vad den faktiskt borde handla om. När jag lämnar min snart 11-årige son i skolan på morgonen, så är inte mitt bekymmer i första hand vem som äger skolan. Jag funderar inte överhuvudtaget på den saken. faktiskt. Jag bryr mig om att han ska få en bra undervisning av kompetenta lärare. Jag bryr mig om att han ges möjlighet att lära sig det som han behöver för att utvecklas. Det som han kommer behöva i i livet. Jag bryr mig om att han får det stöd som just han behöver utifrån sina speciella förutsättningar. Och jag bryr mig om att han känner sig trygg. Att han är trygg i skolan. Att han får bra och näringsriktig mat så han åker med hela skoldagen. Det är sådana saker jag bekymrar mig om, om innehållet i skolan. Och jag tror att de allra flesta föräldrar känner likadant. Vi vill ge det bästa till våra barn, ge dem förutsättningar att växa. att utvecklas. Vi vill ge dem trygghet både i det stora och, och i det lilla. Och Vi vill att de ska känna denna trygghet, inte minst när vi lämnar dem i händerna på samhället. Självklart är det så att ägare som missbrukar systemet ska inte få driva skolor. Det är ganska självklart. Och det råder ingen politisk konflikt om det idag. Tvärtom. Det råder närmast politisk enighet om det idag. Det finns ingen konflikt. Och För oss är det en självklarhet att bra skolor ska vara kvar. Dåliga skolor ska bort, oavsett vem som äger dem. Det borde inte vara så mycket svårare än så, eller hur? Och Precis som nu sker på en lång rad andra områden så behövs ett paradigmskifte också för svensk skola. Det görs massor, mycket bra, inom regeringssamarbetet. absolut. Men det räcker inte. Det räcker inte med att lappa och laga. Vi behöver ett rejält omtag. Vi behöver lärare som tillåts och förväntas vara just lärare. Som tillåts och förväntas vara den givna auktoriteten i klassrummet. Som tillåts och förväntas säga till på skarpen när elever inte uppför sig. Ordning och reda ska aldrig åsidosättas av rädsla för elevernas eller föräldrarnas reaktion. Där måste politiken backa både rektorer och lärare på riktigt. Höga krav på uppförande ska ses som något utvecklande och ordningsskapande snarare än någonting dåligt. Sverigevänner. Svensk skola måste resa sig upp ur flumträsket, steg för steg. I Sverigedemokraternas Sverige det är skolans uppgift att bygga kunskap och lärande, men också disciplin och trygghet. Vi ska inte vara sämst i klassen. Sverige ska vara bäst i klassen. Och här har jag ett Viktigt besked idag, Sverigevänner och Almedalsbesökare. Vi har ägt och vi har också vunnit debatten om invandringen. Sverigedemokraterna är partiet för en ansvarsfull invandringspolitik. Vi har ägt och vi har vunnit debatten om kriminalpolitiken om brottsligheten. Sverigedemokraterna är partiet för trygghet, för lag och ordning. Och Sverigevänner, vi tänker äga och vinna också debatten om skolan. När vi går till val 2026 så ska Sverigedemokraterna vara det självklara partiet för kunskap och lärande. Sverigedemokraterna ska vara skolpartiet. Vi leder och de andra följer. Skolan är ett nationellt intresse och ska ses ur ett nationellt perspektiv. Ett statligt huvudmannaskap är därför den enda rimliga vägen framåt. långsiktigt. Statlig finansiering kan säkerställa större likvärdighet samtidigt som vi tillsammans får möjlighet att mejsla fram tydliga nationella ordningsregler och riktlinjer. Och genom nationella riktlinjer i kombination med en lång rad andra åtgärder så ges inte minst lärarna förutsättningar att upprätthålla lugn ordning och studiero i klassrummet. Och när detta brister, då är det inte de skötsamma eleverna som ska ta smällen. Skolor ska omedelbart agera och flytta på elever som inte fungerar i den ordinarie skolsituationen. En lugn, och en säker och en trygg skolmiljö ska säkerställas. Och vi måste överhuvudtaget slå sönder befintliga tankemönster. Börja bygga sunda normer. Normer som vilar på grundläggande demokratiska värderingar och som är förankrade i vårt svenska kulturarv. Att komma i tid, att visa hänsyn att visa respekt för vuxna. Man skolkar inte, man bråkar inte, man stökar inte. Man begår inte brott, man mobbar inte. Man tar hand om den skolkamrat som behöver det. Och den här typen av normer blir extra betydelsefulla i återuppbyggandet av ett stabilt och tryggt Sverige där skolan har en minst sagt avgörande roll. Ett land som under årtionden av multikulturalism och massinvandring och splittring har fått se sin historiska värderingskompass utmanas mer och mer. för varje dag. Vi behöver återskapa respekt för de värderingar som har byggt vårt land. De värderingar som har utgjort fundamenten för detta numera ganska nedgångna samhällsbygge, Sverigevänner och Almedalsbesökare. Alla elever ska lära sig. De elever, de elever som sköter sig, de ska tillåtas lära sig, ges ro att lära sig. De elever som inte sköter sig, de ska få hjälp att lära sig. Och först och främst ska de lära sig att veta hut. Elever. elever som beter sig illa, som mobbar eller till och med misshandlar andra elever. De eleverna ska flyttas. Förövaren ska flyttas bort från sina offer, inte tvärtom. Så fungerar det i ett sunt och i ett civiliserat samhälle. Och De skolor som inte ställer upp på denna normbaserade skola, byggd på svenska värderingar de skolorna ska stängas. Vare sig det handlar om muslimska friskolor eller politiserade woke-inrättningar. Sånt har ingen plats i vårt Sverige. Vi leder och de andra följer. Det här värderingshaveriet det är redan ett stort problem och det kommer bli ett ännu större problem i framtiden om vi inte agerar nu. Låt oss tala klarspråk. Det är i första hand i Sveriges många invandrartäta områden som det här problemet är stort. Skeva värderingar som sprider sig i skolan, till stadsdelen, ut i resten av samhället och vice versa. Skolan är i väldigt hög grad en spegling av hur samhället ser ut i stort. Och integration det blir i det sammanhanget bara bokstäver på ett papper som i verkligheten inte betyder någonting. Den istället följer segregation, splittring, slutna parallellsamhällen subkulturer där svensk lag inte råder, där svensk kultur är helt undantryckt där få eller ingen har en svensk identitet där ingen känner gemenskap och lojalitet gentemot det svenska samhället. Brottsligheten och förfallet som obönhörligen följer av detta, det har vi sverigedemokrater varnat för. under väldigt lång tid. Och nu verkar till och med Socialdemokraterna så smått börja förstå vad de faktiskt har ställt till med. Det är tydligen inte längre som det var på Stefan Löfvens tid. Då, på Stefan Löfvens tid, på den gamla goda tiden, Då var Socialdemokraterna tydliga med att det var bara en slump det var bara en slump att brottslighet frodas och växer sig stark och sprids i de områden som befolkas av människor från avlägsna kulturer. Stefan Löfven hade sin tes klar för sig. I den berömda Vi såg det inte komma-intervjun gjordes följande analys på det här temat och kopplingen mellan integration, brottslighet och utsatta områden. Och nu citerar jag. Det hade det varit oavsett vem som hade bott där. Om det var så att du hade satt dit människor som var födda i Sverige under samma förutsättningar, så får du samma resultat. Det var Socialdemokraternas och Stefan Löfvens analys då. Då, när alla som ens påtalade att det här var ett problem kallades för rasister. Nu däremot. Nu har sossarna, åtminstone enligt egen har genomgått någon form av omvändelse, Någon slags frälsning. Eller... Ja, jag vet inte, Det är uppenbart att Socialdemokraterna tycker väldigt mycket om politisk teater. Det vet vi, det är liksom deras livsluft. på många sätt. vi ska inte låta oss luras av detta gyckel. Vi måste lyssna på vad de faktiskt säger. För den som tvivlar på vad Socialdemokraterna faktiskt står när det gäller massinvandring och slapphet. Det är bra att kolla igenom historiken. Det är ganska uppenbart. Då är det råder ingen som helst tvekan om vilket parti som bär det tyngsta ansvaret för massinvandrings och integrationshaveriet i Sverige. Det tyngsta ansvaret för förstörelsen av vårt land. För den tragedi som våra barn nu måste växa upp i. Vi har en brottslighet som har förvandlat Sverige från ett tryggt välfärdsland till ett gangsterparadis. Vi har hela kvarter som har tagits över av klaner och gatugäng. Vi har områden där knappt någon talar svenska, där arbetslösheten är skyhög. Områden som i stort sett bara är svenska till namnet. Och Dessa problem, som sossarna själva har skapat, säger man sig nu vilja och kunna lösa. Man släppte en rapport i höstas där man gav en hel del skulle jag säga anmärkningsvärda besked om hur man nu numera från socialdemokraterna resonerar. Jag citerar här igen att bryta segregationen kräver att man strukturellt bryter den rumsliga separeringen av olika grupper. Vidare står det den ekonomiska, etniska och språkliga segregationen behöver brytas på en strukturell nivå vilket kräver att befolkningen blandas. Samhället kommer att behöva genomföra insatser vi tidigare inte gjort i en skala vi tidigare inte sett. I en skala vi tidigare inte sett. Hon som leder detta arbete inom Socialdemokraterna, Laven Redar visade faktiskt bästa Mona Salinklass i en intervju med Sveriges Television för ett par veckor sedan. När hon sa- när vi menar att nu kanske det är dags att de utsatta områdena inte tar det stora samhällsansvaret. Det kanske är andra områden som måste göra det. Sossarna talar alltså nu helt öppet om tvångsförflyttning av till exempel skolelever för att blanda befolkningen. De tänker alltså om inte att göra vanliga hedliga medborgares sista kvarvarande möjlighet att rösta med fötterna att fly undan kaoset. Man vill tvinga alla föräldrar i Sverige att sätta sina treåringar i förskola samtidigt som alla privata alternativ ska bort. Sverigevänner, Almedalsbesökare. Detta är tvångsintegration av oss svenskar i dess allra mest obehagliga skepnad. Det är precis här, precis här som den stora konfliktlinjen kommer att gå i svensk politik framöver. Precis här. Tvångsintegration till sossarnas multikulturella kaos eller krav på anpassning till svenska normer och värderingar. Precis där står nästa stora strid. En strid som blir helt avgörande för vilket Sverige som kommande generationer svenskar ska få växa upp i och betraktas som sitt. Eller kanske till och med en strid om huruvida Sverige, så som vi känner det, ens ska finnas kvar eller inte. En strid som inget parti i det här landet kommer att komma undan. Sossarna har visat sina kort. Övriga partier kommer tvingas visa sina kort. Låt mig, här och nu, visa mina kort. Jag har aldrig tillfrågats om att integreras. Jag har aldrig bett om att få integreras. Och Sverigevänner, jag vägrar att integreras i deras kalla, och själösa och multikulturella kaos. Jag vägrar, Sverigevänner. Vi vägrar att integreras i detta kaos. Och bara för att vara extra tydlig. I vår vision om Sverige det moderna folkhemmet. Där finns det ingen plats för fångsintegration av vanliga, hedliga svenskar. I vårt folkhem så används inte barn från välfungerande hem och stadsdelar som verktyg i ytterligare ett socialistiskt integrationsexperiment. Svenska barn ska aldrig vara integrationsverktyg. Det är inte svenskarna som ska lösa integrationen av människor från främmande kulturer och länder. Det är de människor som själva har valt att flytta hit som ska anpassa sig. De ska anpassa sig fullt ut, utan några som helst krav på motprestationer från oss. Svenskar. I vårt Sverige så finns inte invandrares utanförskap. Det ska bort. Det ska inte finnas några parallella samhällen i Sverige. för den som befinner sig i utanförskap. Det här är viktigt. För den som befinner sig i utanförskap så ska det finnas två väldigt tydliga vägar att gå. Två dörrar ut ur den situationen. Den ena dörren den leder in till Sverige. Den andra dörren den leder ut ur Sverige. Bakom... Den ena dörren där finns det tydliga krav på anpassning till det land man har valt. att bosätta sig i. Och där finns också stora möjligheter att bli en välfungerande fullt ut accepterad del av vår nation. Men bakom den andra dörren så finns en enkel resa ut ur Sverige. Det är bara att välja. Valet är fritt. Och jag, jag vågar påstå att de allra flesta svenskar välkomnar dem som väljer dörren in i det svenska samhället. Välkomna de som vill anpassa sig, lära sig språket, respektera och leva efter svenska normer och värderingar. Som vill försörja sig själva och bli en bidragande del av vårt land. Därför att vi svenskar är i grunden välkomnande, vi är öppna. Men man måste välja. Vill man inte välja dörren som kräver anpassning då får man välja dörren som leder ut ur Sverige till något annat land där man trivs bättre. Det här Mellantinget, parallellsamhället, utanförskapet, den självvalda segregationen Det är inte i vårt land längre ett alternativ. Antingen blir man en del av det land man har valt att flytta till eller så vill man inte bli det. Två dörrar, Sverigevänner, och full frihet att välja. Vi leder och de andra följer. Nu har vi snart kommit till mitten av den här mandatperioden. Vi har hunnit med mycket. Men vi är ändå bara i början på det viktiga reformarbete som måste få lov att fortsätta om vi ska lyckas rädda det här landet. Och inom ramen för detta reformarbete så är Sverigedemokraterna oumbärliga. Vi är motorn som håller igång och som driver den här regeringen framåt på de områden som vi menar är avgörande. Och vi ska leverera. Vi ska leverera utifrån det som vi har lovat våra väljare. Och vi ska dessutom utveckla politiken. Vi ska utforma nästa steg. Vi ska bli ännu starkare och ännu vassare inom område efter område. Vi har länge legat i framkant och vi kommer fortsatt ligga i framkant när det gäller nödvändiga förändringar för Sveriges bästa. Det är vi som har sett saker komma före alla andra. Vi har lett och de andra har följt efter. Och nu tar vi återigen på oss ledartröjan. Vi är redo att slåss för den politik som vi tror på, som vi vet måste till för att återuppbygga trygghet och sammanhållning i det här landet. Och vi ska fortsätta föra de andra partierna framför oss. Vi får inte misslyckas. Vi kommer inte att misslyckas. Och en sak ska jag lova er. Efter nästa val då kommer Sverigedemokraterna antingen att sitta i en regering eller att vara i opposition. Vi är här, vi är på riktigt, vi menar allvar och vi är här för att stanna. Den ändamålsenliga men högst provisoriska ordning som råder idag och under den här mandatperioden, den är en parentes. Silvertejpen ska rivas av och ersättas av en mer varaktig lösning nu tar vi sikte på resten av den här mandatperioden. Vi tar sikte på att leverera. Leverera sånt som vi har lovat väljarna. Sånt som är viktigt för våra väljare. Vi fortsätter leda Sverigevänner och de andra får gärna fortsätta följa efter. Men först ska vi alla, efter bästa förmåga och möjligheter göra vårt allra yttersta för att njuta av det kanske mest ljuvliga som finns, den korta, men så underbara, svenska sommaren. Ni alla, jag själv, låt oss koppla av. Koppla av och njuta av den svenska sommarens alla välsignade dofter smaker, äventyr och upplevelser. Så tar vi nya, friska tag när mörkret återfaller på. Stort tack för att ni har lyssnat och ha en fantastisk sommar allihopa.